Hey guys, and welcome to my channel. Today we're gonna play. No! Mace! Jag har helt glömt. Det här är ju min svenska Let's Play. Jag börjar på engelska av ren vana. Det här är ju min svenska enda Let's Play jag har på min kanal. Det här är del två av Little Nightmares. Jag vill tacka er alla för en jättefin support, det stöd jag har fått, den positiva feedback jag har fått på min del 1. Tycker det är jättekul att så många tyckte att det var kul att se mig spela på svenska som är mitt modersmål. Okej, nu slutar vi snacka, nu kör vi. Så i förra episoden, eller förra delen vi spelade, jag tror att vi har kommit halvvägs. Vi har mött så några sjuka karaktärer, om vi säger så. Han med de långa armarna, men väldigt korta benen. Och just nu är vi i köksregionen med de här två kockarna, en man och fru. Ja, vi har kämpat på. Vi vet inte riktigt varför vi är här. Jag har ju mina aningar om att de här små människorna kanske inte är the good guys. Jag tror nästan att det kan vara så att det är vi som är the bad guys. Ja. Okej, det här var en dålig början. Det här var en dålig början. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag fattar inte hur vi ska komma upp. Ja, jag hittat det nu. Yes! Äntligen! Alltså ni... Nej! Nej! Nej, jag tog den inte. Jag kan ju säga så här, grabbar. Jag har letat efter det här i 100 år. 100. Äntligen! Nej! Ser du mig? Nej! Vad gulligt! De är så söta! Catch me if you can! De är skitarga! Okej, han kommer nå oss. Släpp! Ja. Okej, vi behöver... Nej! Snälla! Nej! Kom igen! Oh my god, vad var det där? Tack och lov att de har korta armar! Tack och lov! Coolt! Gåshud! Det här var så jäkla coolt. Åh, vi kommer till en ny... nytt område, new area. Åh, jag är riktigt... Ja. The kitchen. Köket. Jag är riktigt nyfiken på vad nästa typ av monster det kommer bli. Älskar det här spelet hittills. Tycker det är skitbra. Den här stämningen är så himla cool. Åh, sitta på den här stegen. Okej. Okay. Oj! Nej! Åh! Jag höll på att ramla. Det känns som vi klättrar upp på typ en båt, en ubåt eller någonting. Ja, det här kommer inte sluta bra. Se ljuset! Oh! Vi var inne på en båt. Hur coolt är inte det? Kolla alla de där människorna. Det är ju som de där kockarna. Samma kroppsbyggnad i alla fall. Oj, vi ska klättra långt.
proportion? Vi var lika liten som fiskmåsen. Eller är vi ganska stora, bara det att de här andra människorna är skitstora? Men fiskmåsen måste vara en baby. Alltså kolla på de här människorna. Det här är ju framtiden. Det här är så här 20... Hur var? Om typ 100 år kanske. 20... 100 kanske. Om 80 år. Människorna kommer se ut så där. Jag tycker jag är lat, men tänk hur lata de där människorna. Bara McDonald's och lägga i soffan. Oops. Oh! Okej. Okay. Oh. Oh, jag är verkligen spänd på att se vad vi kommer möta härnäst. Då vet vi lite mer att vi är faktiskt på en båt. Nu har vi kommit upp till en högre level eller högre nivå i båten. Åh, titta på dem! Titta på hakorna, på kinderna, på näsorna! Varför är det bara män? Var är kvinnorna? Var är kvinnorna? Och vem är det? Det var en smal jävel. Det är ju en kvinna. Hon bossar över männen. Vart ska de här? Alltså jag är så jäkla nyfiken. Nej, nej! Åh! Jag trodde vi skulle ramla på en av fettorna. Men vi gjorde det inte som tur var. Det är ju bara en liten mumsbit. Det är ju bara som en tandpetare för de här personerna. Åh nej. Åh nej. Ja, det behövs ju mycket mat till de här fettorna. Det är en sak. Åh! Jag sitter och äter kött. Vi kommer in i matsalen. Kolla avståndet mellan öga och ögonbryn. De där öronen. Jag tycker att jag har fula öron, men inte fulare än dem i alla fall. Åh, herregud. Nej! Nej, han vill äta oss! Han vill äta oss! Titta på honom! Nej! Spring! Spring! Nej! Det där var det sjukaste jag sett! Och vart ska vi? Nej. Vart ska vi? Vi måste upp. Hur? De kommer ju bli förbannade nu, eller? Ja. Hur? Okej. Okay. Ska vi skjuta stolen? Nej. Och titta på honom. Han är för fet. Han är för fet. Ja, det här spelet är så jäkla otroligt. Ska vi klättra upp för tallrikarna? Vad tror ni? Ja, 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 ja. Kolla på henne! Här är ju faktiskt en kvinna. Hon är inte charm... Nej! Åh, oh, kolla på dem! Det här är helt otroligt. Åh! Oh, helt jävla otroligt. Jag har aldrig varit med om dem. Åh! Oh, nära. Alltså det här är ju framtiden. Sjukt läskigt, men det här är framtiden. Det är det. De var så jävla äckligt och de äter bara kött också. Vad ska vi? Ja, ah, vi ska dra undan den här. Hej! Men åh! Oh! Nej men vad gulligt! Åh oh, herregud vad gulligt! Det gulligaste vi har gjort hittills.
Han härmar ju oss. Gud vad gulligt. Vi kramade honom. Och nu följer han efter oss. Vad ska vi göra? Ska vi in här då igen eller? Jag var snabb. Alltså de här människorna är så jäkla coola. Jag älskar den här delen av spelet. Himla coolt. Alltså en sak jag undrar, är det bara jag som alltså har problem med vissa delar av det här spelet? Alltså det är ju inget enkelt spel som man bara springer igenom. Nej! Jag vill tända ljuset! Oh. Nej! Nej! Oh. Jag ska prova en sak. Där! Ah! Ta den! Nej okej, den bryter sig inte. Men! Jag var inte ens nära kärringen. Nej! Nej! Okej. Okay. Nej, nej, nej! Nej, jag går för nära varje gång! Down. Nu är jag så uppstressad att nu börjar jag prata engelska. Om jag ramlar nu, då blir jag galen, okej? Okay? Jag blir galen. Kolla! Åh, vi har gjort det. Jag tror jag har gjort det här 10 gånger. Minst 20 gånger. Jag vet inte. Alltså jag får inte ramla ner. Då blir jag blir galen. Tack. Snälla spel, spara. Kan du snälla spara? För jag kan inte köra det där igen. Alltså jag kan inte. Jag kommer inte klara det. Psykiskt. Vart ska vi? Ska vi dra ut en stol kanske? Nej. Nej. Ah, ska vi upp här? Ja. Jävlar. Nej. Måtte jag inte få göra om från början. Alltså. Tack. Vill du?
Yes. Vad håller du på med, ditt jävla fetto? Kan vi klättra ovanpå? Eller? Fuck you! Nej. Är vi för långsamma? Oh! In! Jag fattar inte varför hon är så jävla långsamt. Varför hon är så långsam ibland. Alltså det är så här. Hur kan du vara så långsam? Kom då. Kan vi inte gömma oss? Gud vad jag har svårt för den här episoden idag. Jag suger i det här spelet just nu. Men jag hoppas att det är roligt för er. Trots att jag suger. Som jag sa tidigare, det är inte ett enkelt spel. Nu missar vi ju dockan också. Jag vill verkligen ha dockan. Men... vi är inne på toaletten. Jag antar att han ska ta sig en skit. Ja, han har riktigt jävla bråttom att ta en skit. Eller? Nej. Jag gör det. Så han måste komma in, öppna dörren, då ska vi slinka ut. Vi kan ju inte öppna dörren. Nej. På riktigt. Det där var bara en chansning av mig. Jag hade ingen aning att vi kunde göra så där. Gud. Jag är så imponerad av mig själv. Jag gjorde det bara för att kalla hans uppmärksamhet, för att han skulle komma hit. Yes. Jag visste det hela tiden. Hallå, jag visste hela tiden. Herregud. Nu är det köttet igen. Ja, nu kan vi ta dockan. Nej! Skulle vi ha tagit ner kartongen, eller? Kan vi åka ner här utan att dra i spaken? Japp. Han hörde oss inte, skönt. Kan vi gå in där? Vad gör den här killen? Gör han? Kan vi klättra för den här dörren? Ska vi bara springa förbi då, eller? Jävlar vad mycket folk. Okej. Hela skeppet exploderar av fetto. Jävlar. Ner. Jag håller på att tappa... jag tappar tummen på kontrollen. Nej! Upp! Yeah.
En ramlade ner. En mindre att bry oss om. Varför är det en liten hatt här? Vad gulligt. Nej, vi kan inte hoppa upp. Eller? Nej. Gulligt det var att det var en hatt där. Jaha. Vart ska vi? Ja, kan vi gå här? Jag ser inte. Nej! Det här tycker jag är så konstig grej i det här spelet. Man får inte riktigt en förklaring till varför det blir så här. Jag sa ju det. Vi är inte snälla. Vi är inte snälla. Vi hade en korv. Vi tog en sån här liten söt nos. Jag visste det. Jag visste det. Åh, jag har sån gåshud nu. Jag vill inte spela. Alltså, jag älskar det här spelet, men jag vill inte spela. Jag vet. Jag vet att det... Jag visste. Jag visste att det skulle bli så här. Där är hon, den smala kvinnan. Kasta något på knappen kanske? Nej, vi kan inte kasta. Jo, thanks. Vi gömmer oss här. Jag är så himla stel i mina axlar. Jag gjorde yoga igår. Som jag inte har gjort på typ 8 år. För 8 år sedan gjorde jag yoga regelbundet. Inte nu. Så nu är mina axlar typ helt förstörda. Skitstel. Så otränad är jag. Eller så ja, ovig är jag. Så musklerna klarar inte. Skit ont nu. Okej, så vi behöver hitta en nyckel. Nej. Varför lyser den där? Vad gör det med den där garderoben? Och så står och speglar sig i en trasig spegel. Oj, jag är så himla rädd. Jag vill ha dockan. Vart är nyckeln? Hon är cool. Jag gillar henne. Hon kommer vara sjuk. När hon kommer jaga oss. Jag bara vet det. Jaha. Titta på den där tavlan. Det där ser ut som...
ungefär samma jacka som vi har, fast en annan hatt. Konstigt. Tror vi ska locka hit henne? Jag tror det. Jag vill se henne. Hur ser hon ut i ansiktet? Hon kommer inte. Okej. Hon är borta. Hon hörde det där med hon gick. Det är ju sjukt. Okej. Men vart är nyckeln? Vad hände? Skämtar du? Nyckeln låg där hela tiden. Nyckeln låg i den jävla krukan hela tiden. Och här har jag sprungit runt. Kämpat med den där jävla stolen. Sprungit. Nu kommer det hända något i garderoben. Nej. Det gjorde inte det. Varför är den där garderoben upplyst där? Jag fattar inte. Vart försvann hon egentligen? Hon står där. Ja, jag visste det. Var hon där? Jag vet inte. Det såg ut som det. Nej, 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 nej. Släck lampan. Är det därför? Nej. Jag vet inte. Han är under. Nej. Åh, ni är så jävla obehaglig. Åh. Vi måste slida under. Där är hon. Nej, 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 nej. Snälla, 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 snälla. Nej, och så åker jag in i väggen. Och så åker jag in i väggen. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Yes. Hon är så himla äcklig. Hon är skitcool. Men så himla äcklig. Det är kallt, som ni ser. Det är riktigt kallt här. Hon gillar inte speglar. Hon älskar speglarna men hon hatar dem typ samtidigt. För alla speglar är sönder men hon har haft skitmånga speglar här. Här är det något öga. Okej. Ska vi göra? Här är en hel spegel. Hepp. Hände inget. Vi provar igen. Nej. Eller den är inte hel va? Den saknar glaset. Vad ska vi göra? Nej, nej, nej. Hon står där. Aha. Aha, kan vi använda den här som typ en sköld eller? Kanske. Tagna. Ser du, det blir så här ljust i golvet. Ska vi stå där det här ljusa kommer?
Ja! Yes! Oh! Yes! Vart ska vi? Där. Kom igen. Och det här var så coolt. Var är du, kärring? Där! Yes! Hur coolt är inte det här? En gång till, va? Jag visste att vi skulle ha den här till något. Var det hon? Oh. Nej, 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 nej. Inte nu, kontrollen. Var det sista gången, eller? Vi fick henne. Vad kommer hända nu? Oh! Nej! Vi är hungriga. Vi kommer äta henne. Jag kan inte tro... Nej. Jag kan inte titta på det här. Vi kommer mörda henne. Det är så sjukt. Så himla sjukt. Jävlar, okej. Vi styr den här världen just nu. Vi är inte rädda för någon. Vi tar allas livskraft just nu. Jag kunde ju gissa att vi skulle vara the bad guys, men just på det här sättet. Sjukt coolt.
Där är de där små. Vi åt upp deras bror. Okej, det här var slutet. Det här spelet var så jäkla bra. Jag älskar det. Jag förstår att det har fått så bra kritik. Allt var sjukt bra. Vi slängdes bara in i storyn. Vi fick ta reda på allt själv. Vad vi ska göra, hur vi ska göra. Varför är vi här? Och vi vet ju inte riktigt. Jag vet inte om jag har missat grejen. Men man får ju inte riktigt förklaring till varför vi är där. Och vem är vi riktigt? Det är bara en sjuk story där, när vi börjar som lägst i rang och sen går vi upp och blir the queen, vi blir the lady och vi kan typ döda allt. Och vi börjar döda allt, alltså från att vi går till den här lilla oskyldiga, att man ska tänka att vi är de oskyldiga, vi är de snälla, till att vi blir ett monster. Och det var ju lite min aning, men jag tyckte det var asbra gjort. Storyn, självaste miljöerna är ju det som gör egentligen hela spelet. Alltså de här monstrerna, den här stämningen, musiken, allting gör det väldigt, väldigt bra. Nu förväntar jag mig väldigt mycket av uppföljaren nummer 2. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att se nummer 2 av Little Nightmares på svenska. Det här är ju första spelet som sagt som jag spelar på svenska och jag hoppas att ni tyckte det var kul. Del 1 fick jätte... var det jättekul att jag fick så mycket support eller så mycket bra feedback från det att ni tyckte att det var kul, så jag hoppas ni gillar det här också. Och vi får se i framtiden om det blir något mer på svenska. Det tar väldigt lång tid att redigera de här videorna eftersom jag vill att det ska finnas subtitles för, eller undertext för de som inte kan svenska. Så vi får se, nu är det dags att redigera den här biten och vänta på 2:an. Kanske kommer vi göra del 2 på svenska, vi får se. Tack så hemskt mycket för er som har kollat på den här serien, på den här gameplayet. Jag hoppas att ni har gillat det och ser det. Lämna en tumme upp i så fall. Glöm inte att trycka på subscribe. Knappen och kommentera gärna. Berätta vad ni tycker. Så ses vi i nästa spel, nästa avsnitt.